Ja, som vi nämnde förut när vi pratade om analysen och vad som lett fram till att vi har startat föreningslyftet, så konstaterar vi ju att många föreningar får svårare och svårare att orka med det man vill med bara ideell arbetskraft eller ideella ledare. Och att nyckeln, tror vi då, sitter i att man får chans att bemanna föreningen dagtid och jobba dagtid med sin förening för att kunna upprätthålla kvalitet och kvantitet som behövs. Och då är det ju så att säga föreningsutvecklaren som är tanken om att vara motorn i den här processen. Som så att säga, ja, och utifrån den analysen då, eller den så har vi skapat en vision i föreningslyftet som är att vi vill stärka Göteborgsidrotten med föreningsutvecklare i alla föreningar, så vi får en idrott åt alla. Och när vi säger idrott och idrottsföreningar, så innebär det att det här är inget fotbollsspecifikt, utan det här gäller nästan alla föreningar, men åtminstone alla idrottsföreningar.